Hallå där, välkommen till Aktieanalytiken. Börsfest, börsjubel. Äntligen va? Idag så blev det verkligen uppåt på Stockholmsbörsen. 2,5% upp, Stockholmsbörsens breda index, OMX SPI. Och min portfölj var inte sämre än den steg med 13%. Jättefint. Den har gjort det nu. USA-börsen är inte riktigt stängd ännu, men den lär väl hamna ungefär där. Jag har ju två amerikanska aktier på portföljen, Intel och Snap. Det är en fortsättning från igår. USA-börserna bestämde ju sig efter Jerome Powells tal igår, när amerikanska centralbanken lämnade räntebeskedet att de skulle lämna räntan oförändrad, precis som i förra mötet. Så svärde till lite under presskonferensen som vanligt, när de väger Jeromes ord väldigt tungt, men bestämde sig sen för att avsluta i positiv riktning på den amerikanska börsen. Den var positiv redan innan räntebeskedet, men svajade till lite där och sen, men sen fortsatte den uppåt. Och det här smittade av sig på Stockholmsbörsen. Många tror nu att amerikanska centralbanken är klara med sina räntehöjningar, att det inte blir fler räntehöjningar, och det är ju såklart någon slags milstolpe efter alla de här räntehöjningarna som har skett nu det senaste 1,5 året ungefär. Och den amerikanska, vad som händer i USA är ju, påverkar ju Sverige väldigt mycket. Så att det är inte alls konstigt. Den svenska Riksbanken, som jag var inne på i videon här tidigare, just om räntebeskedet. Där är det väl fortfarande många som tror att räntan kommer höjas en gång till här i Sverige alltså. Jag har ju sagt många gånger förut att jag tycker inte att det behövs. Tyckte inte det vid förra höjningen heller. Men Riksbanken lyssnar inte på mig. Eller det gör de kanske, men de bryr sig inte i alla fall. De har en annan åsikt, så enkelt är det. Och det är ju tillåtet. Jag tycker det är lite tråkigt bara. Inflationen är på så tydligt och har varit på väg neråt under hela året. Men likväl så vill Riksbanken höja räntan gång på gång. Onödigt. Hjälper inte mot den svaga valutan heller. Utan det är den svenska ekonomin måste bli bättre, så att vi får ett bättre anseende runt om i världen. Åtminstone på det ekonomiska planet. Och då hjälper det inte att höja räntan. Då blir det sämre ekonomi. Ja. Jag får inte riktigt ihop det. Men det ska väl ordna upp sig förr eller senare. Höjer man räntan för mycket så blir det snabbare räntesänkningar även här. Jag hörde också att nu börjar det räknas in att det kommer räntesänkningar i USA framåt sommaren. Vi får väl se om det blir så, alltså 2024 då. Det är väl typ någonting liknande som jag tror kommer ske här i Sverige. Men det återstår att se. Men eftersom nu då många tror att amerikanska centralbanken är klara med sina räntehöjningar, så blir det lite glädje. Även om det inte är några räntesänkningar i någon absolut närtid, så är det ändå en känsla av att det värsta eländet är bakom oss ungefär. Även om det finns en eftersläpningseffekt vad gäller räntehöjningar, så blir det kanske då ändå inte fler. Men det återstår att se. De har nästa möte i december, och innan dess kommer det två stycken inflationssiffror och lite annan statistik. Så vi får se vad de säger. De har ju varit tydliga hela tiden, den amerikanska centralbanken, med att de följer vad inkommande data säger. Inflationen till exempel. Och tar ställning därefter. Så vi får se hur det slutar. Inflationssiffror kommer ju om 2 veckor knappt. Det brukar komma 12, 13, 14 eller någonting sånt där. Så det ska bli intressant att se för oktober månad då alltså. Det är om det. Just det, steg ju kraftigt idag.
Jag har gjort en video om Nubian som steg oerhört kraftigt. Vad det nu var som den slutade på, 17%. Och sen gjorde jag en video om Transtema som sjönk med 21%. Båda de här två bolagen lämnade rapport idag. Och Transtema var den enda aktien i portföljen idag, i min portfölj alltså, som sjönk. Nubia steg väl av dubbel anledning kan man säga, för det var många räntekänsliga aktier, alltså de som bedöms som räntekänsliga i alla fall kan man säga, de bolag med skulder helt enkelt som steg ganska mycket. Nubia har ju en hel del skulder, men så presenterade de också ett resultat som var bättre än väntat. Annars var det som sagt var mycket. BHG och Neobo ser jag steg mycket. Och SBB steg faktiskt ännu mer. 15% på SBB. Det var ju väldigt kraftigt. Transtema sjönk som sagt efter sin delårsrapport. Som inte marknaden alls var nöjda med. Och jag gjorde som jag brukar. Jag studerade den och såg väl egentligen ingenting som förändrade den synen som jag har haft förut på Transtema. Jag har varit ute efter egentligen att fylla på i Transtema, för under förra veckan så, för de som såg de videorna, så om Hexatronic så bestämde jag mig för att köpa på mig mer i Hexatronic, och för att kunna göra det så sålde jag från flera andra aktier i portföljen, i stort sett alla. Har jag för mig, och Transtema var en av dem, så att även Transtema-innehavet precis som flera andra hade sjunkit en hel del. Och under veckan här så har jag fyllt på i Not och SBB, plus att jag har tagit in Intel som en ny aktie i portföljen. Detta har jag då gjort tidigare här under veckan. Och idag så fortsatte jag på det här spåret att fylla på i aktier som jag då har sålt av tidigare. Som jag vill fylla på igen nu när möjligheten finns alltså. Jag har fått ökat belåningsutrymme i portföljen genom att aktiekurserna har stigit, och jag använder mig av belåningen och kommer så att fortsätta göra för att få maximal avkastning. Och idag så föll då valet på Transtema. Att köpa fler aktier i Transtema. Jag hade som sagt redan tänkt att göra det, men gjorde inte det före rapporten, och det var ju bra eftersom aktierna blev billigare nu i samband med rapporten. 21% billigare. Så det var ju alldeles lysande utifrån mitt perspektiv, eftersom så som jag ser på Transtema framåt i tiden, den här rapporten har inte ändrat den synen. Det enda som har ändrats idag var priset. Så att, och det var ju ganska stor prisförändring. 21% minus. Så att nu köpte jag för sig för, jag tror det var 11,80. Inte 11,40 som den stannade på. Men låt oss säga 15-17% minus då. Någonting sånt. Jämfört med gårdagens pris. Så att det är helt okej tycker jag. Transtema är fortfarande inte ett sånt där väldigt stort innehav i portföljen. Det har varit betydligt större tidigare, men fullt möjligt att jag väljer att köpa mer om mer utrymme finns att agera för. För min syn på Transtema framåt i tiden är fortsatt positiv. Alltså aktien alltså. Transtema som bolag är... Jag är ungefär lika imponerad av Transtema som bolag som jag är över Storskogen. Men även en trasig bil kan vara värd att köpa om man bara får den till rätt pris. Och lite så resonerar jag vad gäller Storskogen och Transtema. De är rätt trasiga, de är inte optimala alltså. Men priset är billigare än det skicket som bolagen är i, enligt som jag ser det. Och det innebär ju att det finns en uppsida i aktien. Utifrån mitt perspektiv, så som jag tänker och resonerar, och det tidsperspektivet också som jag har, det vill säga 1-2 år framåt i tiden. Så att det känns väldigt bra, måste jag säga. Ju billigare jag kan få aktierna, desto bättre. Så att
Jag måste säga att jag klagar inte. Just med tanke på att det var ju bra som tusan att jag inte köpte aktien innan rapporten, för det hade jag ju faktiskt kunnat ha gjort. Men så var det att aktien steg lite grann här dagarna innan rapporten, så att jag kände nej, jag vill inte köpa för det priset. Jag prioriterade helt enkelt andra aktier då. Och det följer ju ut väl, för som sagt, min syn framåt för Transtema är precis densamma som den var igår. Ingenting har förändrats vad jag kan se. Jag tyckte till och med rapporten var nästan bättre än vad jag hade förväntat mig faktiskt. Alltså för Transtemas rapport då. Så där är vi. Fyllt på i Transtema idag och tidigare i veckan fyllde jag sig på i SBB och Note och tog in Intel som ny aktie. Så att nu är det alltså, om jag räknar rätt, 15 olika aktier i portföljen. Storskogen kom in förra veckan i portföljen. Men alla sådana här detaljer får du som vanligt i veckoavstämningsvideon här nu till helgen. Om du är intresserad av att kolla på exakt hur fördelningen ser ut sådär. Så där har vi det alltså. Inte sålt någonting utan bara köpt. Och idag så blev det alltså Transtema. Som jag också då har gjort en video om där jag går in lite mer djupare på deras rapport. Om du är intresserad av att höra hur jag resonerar kring den. Samma sak vad gäller Nobia. Nåväl, det om det. Amerikanska börserna nu, klockan är 20:20. Det är fortsatt stabilt uppåt, cirka 1,5% uppåt på Dow Jones och 1,7% på Nasdaq. Trevligt. Vi ser hur länge den här börsfesten håller i sig. Det är inte helt vanligt förekommande. Jag tror det här var typ, ja det är ju en av de bästa dagarna i alla fall på Stockholmsbörsen under det här året. Om det var tredje bästa dagen eller vad det nu var. Och för min portfölj, så jag tror inte det var den bästa dagen, men det är också samma sak här, det är en av de bästa i alla fall. På en enskild dag alltså. Jag bryr mig inte så mycket om enskilda dagar. Men det är alltid trevligt att få lite extra utrymme så att jag kan handla lite. Det ger lite energi. Det är trevligt. Det har varit mycket sälja på senaste tiden för att reglera överbelåning. Det är mycket trevligare att köpa med ny belåning. Nåväl, det om det. Det var allt för den här lilla videon. Spänningen fortsätter. Tack för nu.